Tystnad. 1, 2, 3, 4, 65. Vi kommer klämma land på flipperspel, flipperspel. Ja, men... Ja. Ah. Okej. Okay. Ja, ah, 1, 2, 1, 4, 65. Han kom i klämmarland på flipperspel, flipperspel. Och han tyckte det gjorde jävligt ont. Och han var jävligt flipperspel, flipperspel. Försöker komma härifrån så fort som möjligt. Kommer ner till de människor man trivs bra ihop med. Så att liksom det gäller att slå sig samman med de människorna som ligger på samma nivå. Det finns mer folk med som inte kommer gå in i samhället. De har valt den vägen att stå utanför och försöker mer och mer. En del kanske blir knäckta då. Ja, jag börjar känna en kille som har en cykelaffär. Att han sitter där och grejer som han vill. Va? Han har ingen förman som står där och slavar på honom. Va? Och det trivs han bra med. Va? Och liksom, om inte han vill jobba en dag så gör inte han det. Va? Det här är Sixten. Han är basisten i Antisimen som utgör tre singlar. Det är Sveriges rådaste punkband. Ja, nej. Vi ser. Här är de. De är lika långa, bägge två. Ja, det är lika. Ta på och prova dem. Stämmer i längderna. Ja, visst gör det. De sitter då. Ja. Det är mindre lita på det, vet du va? Ja,
Ja, de är lite mindre. De har samma bottenplatta, men de är en aning lägre. Mm. De som du har på det andra tvåradiga, jag vet, det är samma som du har på jackan. De har du satt dit själv, va? Ja, det var så här. Bra gjort faktiskt. Vad tar du för lösa nytta då? Det är 90-pack, 40 spänn. Har du inga pyramidnyttor då? Nej, inte nu i alla fall. Jag hoppas att finansiera mig. Får jag se. De är så dyra. Så nu. Schysst alltså. Det är omslag. Kolla in det. Schysst bild på tröjan. Kolla Jocke, han ser helt väck ut. Missfixer. Jävligt bra här bak nu. Lagom hårt också. Ja. Skulle dra på örat på skivan.
Macke. Där har du ingen trapp. Släng av här, Rune. Stopp. Höger här. Pissa. Pissa, ja. Perfekt. Det finns rätt där. Vi pissar i. Kände vi på pizza? Jag vet inte hur känner mig ganska knäckt. Jag måste komma ner. Tumma mig! Tror inte att du kommer hit nu! Jo, vi hade pissepaus hade vi. Hej! Nej då! Det är en jävla kassettband. Det är bara vila. Jag har ni fått... Det är hon runt där, vad fan. Nej, nej. Ja, öppna bilen. Vad är det här? Vad är det här? Svämpa. Det där är en skåning. Förstår du vad det innebär? Nej, köper ni det jätteroligt? Nej, jag vill bara titta. Du är ju skåning. Ja, men jag skojar inte. Antingen är han skåning eller så pratar han världens bästa skåning. Okej då. Du får det sista. Jag har det inte. Det är det här. Låg hemma? Ja, ja. Okej, okay, det var det löjligaste jag gjort. Nästa gång kan du bara säga att du inte vill köpa, eller hur? Ja, det är inte frågan han det. Vi tar det här med, vi är nyktra. Ska vi inte klara om? Ja, det är inte var, Sören. Ja. Det fanns faktiskt en hel del orsaker. Ja. Men liksom, du behöver liksom, jag blir inte sur liksom om du säger jo, att du inte vill liksom. Jo, det tror jag. Du behöver inte skylla på att inte liksom. Alltså, vad hände? Jag vet inte. Ja, det här kommer att kunna se. Tjena mig nu! Ja, det är fixat! Och för. So let's not wait.
Det är massa jävla idiotiska skins, va? Som kommer hit bara enbart från Möcke. Nej, antagligen fick han hjärnskakning. Han var helt väck. Det är jävla idioter alltså. Det var ett svin som kickade till Sixten rätt i huvudet utan någon anledning. Sparkade honom rätt i huvudet alltså. Så mycket. Jag känner mest av en spark i skallen. Du får inte vara så. Nej, det gör jag inte. Vi tar det pengen igen. Allt liv har varit som ett flipperspel. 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 Jag skulle prata med någon utav er. Jag skulle prata med någon. Ja, vad gäller det för någonting? Se upp mig. Ja. Vad heter det? Valle har ju anställt det, så vi tar Valle då. Mm. Ska du prata? Valle? Ja. Mm. Hej. Skulle du prata med mig? Med mig? Du har anställt mig. Ja, jag... Vad ska du göra, sa du? Se upp dig. Ska du säga upp dig? Mm. Till exempel, gå upp till Värmland och plocka lingon där. Och tjäna pengar på det. Och sen tar man ett jobb 3-4 månader senare. Du vet att du har en månadsuppsägning. Jag har inte skrivit på några papper. Nej, jag tror själv inte att jag klarar av. Och inte länge jobba 8 timmar dag. Jag har ju provat på flera gånger så. Ett halvår i taget, sådär. Nej, du har inte skrivit på, men det behöver du inte göra, alltså för att... Man ska skriva på anställningspapper, ska man inte det? Nej. Får du ett bra arbete nu då, istället? Nu? Nej, ja, eller du ska nej bara... nu hade jag tänkt, jag skulle börja skolan till hösten. Ja. Och så nu hade jag tänkt ut och resa och så. Ut och resa? Sparat. Mm. Ja, men om du bara ska ut och resa, alltså då tycker jag ju att du ska vänta till vi har semester. Om vi säger att du... Ja, men jag klarar mig inte på bara 4 veckor. Ska du resa så långt? Ja, jag ska ta Olof en månad, så ska jag iväg
kanske tog det för en månad till. Ja, ja. Och även på en ett lager också. Det var bara en och en halv månad, men det var skitjobbigt och astråkigt. Liksom man blir helt jämtfettad på det. Liksom jag tror inte jag kan falla in i samhället igen fulländat liksom helt och hållet. Det funkar inte. Det kommer bli en kortslutning så bara. Men om vi nu går halva vägen då, att du arbetar i 14 dagar då, så blir de men jag kan, för jag låter en kompis och så att jag ska ut och resa. Men hur kan du göra det då? Kan jag väl? Nej, det kan du inte. Inte om du ska uppfylla dina skyldigheter mot en arbetsgivare. Man planerar väl en resa lite tidigare, gör man inte det? Du kan väl inte bara komma samma eftermiddag och säga detta, jag säger upp mig för jag ska resa, jag ska vara borta väldigt, väldigt länge, som du säger. Är du med i facket? Ja. Det är du. Så tycker jag du ska tala med Gunnarsson. Så får du ett råd utav honom. Jag är inte med i det facket. Va? Jag är inte med i det facket. Vilket fack är du med i då? Syndikalisterna. Ja, men vad säger de då? Jag vet inte, nej, man tar och pratar med dem då. Det känner jag inte till alltså, men att det är... Herregud, du får inte tvinga mig att jobba. Vi tvingar ingen alltså, vi tvingar ingen dem som ska åka heller. Alltså, det är inte så. Men du tar och frågar ditt fack. Tycker jag du ska göra. Så kan du väl återkomma till detta imorgon. Är det bra så? Mm. Antingen så får det bli en förändring för min personliga del eller så blir jag väl knäckt liksom. Jag är så vantrivs och fruktansvärt i den situation jag är nu, så måste jag förändra mig själv, annars så kommer jag att bli knäcka mig själv. Det är bara de två grejerna att välja på. Och då väljer jag hellre att försöka förändra. Jag tror på mig själv till 100%. Så får vi se vad som händer.